varmt välkomna. Det här blir ett samtal mellan Jan Eliasson och vår vän Fayaz Dawsavit. De är båda författare. De har båda erfarenhet av världen, men på helt olika sätt. Det kommer bli ett samtal om flyktingar, om diplomati och av egna erfarenheter av att vara flykting och ha mött flyktingar. Efter samtalet så kommer de båda att signera sina böcker. Jag lämnar över ordet. Vi hade en minut till godo, så det är lika bra att jag låter er sätta igång. Tack så mycket, Helena. Tack Jan för att du kom hit. Tack. Och tack alla för att ni kom hit. Så vi börjar helt enkelt med frågorna, om det känns okej. Okay. Absolut. Mm. Så min första fråga, du har ju varit med och sett många av världens extrema konflikter. Och då undrar jag, hur har möten med flyktingar påverkat dig, både som person men också som diplomat? Ja, det är ju självklart att mötena med de som drabbas av konflikterna och naturkatastrofen också för övrigt, de etsar sig fast på näthinnan. Jag har burit de här bilderna med mig hela livet faktiskt, ända sedan jag började det här humanitära arbetet framförallt och fredsarbetet. Jag var i Somalia 1992 under en fruktansvärd period och jag var i Sudan och skapade en humanitär korridor där 1993. Det var en Rohingya-våg som gick ut över Bangladesh 1992-93 också. Och jag förhandlade flyktingarna som kom tillbaka då. Det var fantastiskt erfarenhet, också positivt att se till slut människor återförenas efter flykten. Normalt sett tar det väldigt lång tid, som ni vet, på UNHCR. Och sen var jag naturligtvis nyligen, när jag var vice generalsekreterare i FN, så jobbade jag mycket med Syrienkriget. Och jag såg flyktingarna i Libanon och besökte dem på olika ställen, utspridda över byar och städer i Libanon, som ni kanske vet. Och sen såg jag stora läger i Turkiet, också flyktingar från Syrienkriget. Så att det har varit en del av mitt liv att se detta. Och man kan inte bara sitta i New York eller Stockholm, jag var på UD också, och skyffla papper, utan man måste liksom se vad är den mänskliga verkligheten. Och det gör ju vi och ni som jobbar på UNHCR. Jag har stor respekt för den här organisationen. Jag har sett deras jobb ute på fältet och beundransvärt sådant jobb. Så allt stöd ni kan ge till UNHCR i dessa svåra tider, titta bara på Gaza och Libanon nu. Det är värt enormt mycket. Och de får kämpa jättemycket på att få in de medel de behöver. Ja, det är en liten exposé, och svaret på din fråga är att det betyder väldigt mycket att sätta människan i centrum. Det är det som är poängen, tycker jag, när man jobbar med både politik och internationella frågor. Det är att man ska alltid fråga sig, vad betyder det här för den enskilda människan, den enskilda familjen, det enskilda barnet? Det är då det blir levande. Och man ska alltid ställa den frågan. Därför det är det faktiskt första framträdandet jag gör här på bokmässan är här idag. Så att för mig är det viktigt. Tack så mycket, Jan. Och min nästa fråga handlar då om lidandet som du mött under din tid som FNs särskilda sändebud i Darfur. Det är Darfur. Hur tror du då människan kan klara sig, hantera sådana där extrema upplevelser? Ja, jag tycker det är fantastiskt att se hur folk trots allt klarar sig. Villkoren nu för flyktingarna i Sudan, de är fruktansvärda. Det är ett fullständigt odödligt krig som pågår i Sudan. Hör ni mig? Ja, bra. Det är två militärer som kämpar om makten, och den ena, han var chef och ledare för en milis som kallades Janjaweed,
som jagade iväg folk från byarna i Darfur. De kastade till och med döda hundar och lamm i brunnarna för att jaga iväg människorna till de stora lägren. Och jag var ju då där och medlade 2007 och 2008 och var mycket ute på i de här lägren. Och det var ju då miserabla förhållanden och idag är det ännu värre. Jag kan inte siffrorna, men det är miljontals människor, både internflyktingar inne i Darfur men också som har flytt till Chad och Egypten och andra grannländer. Och det som jag nästan tyckt var det jag kommer på nu som mest störande, det är att alla dessa barn som kanske är sysslolösa och som inte får tillräckligt mycket stimulans. Skolor är otroligt svårt att arrangera inne i lägren. Och sen går de omkring och driver där. Och jag kommer ihåg ett speciellt ögonblick, att jag gick förbi en stor hydda i ett av lägren. Och då frågade jag, vad är det? Och det var en stor hydda med ungefär 30 barn där inne med en sköterska eller motsvarande. Och när de hörde att jag kom från FN då, så öppnade de dörren och så kom 30 barn ut springande som alla hade förlorat sina föräldrar. De var orphans, föräldralösa. Och så kom jag då. Och jag tror jag blev någon slags fadersymbol där. För jag hade antagligen 8 barn som hängde på mig. Armar, axlar, överallt. Jag satte mig på knä. Jag såg som en mänsklig julgran där med dem. Och de ville inte slita sig från mig. Det var precis vad jag kom på nu. Som är ett av mina starkaste minnen. Och så gick jag därifrån. Och så fick jag fråga mig själv, vad hände med dem nu då? Så att, nej, ja, det och Rohingya ska vi inte tala om. Alltså, de har ju det nu jättesvårt i Bangladesh, de flesta. Och regeringen vägrar ju ta tillbaka dem. Och om de kommer tillbaka har de väldigt svåra villkor. Sen vet ju ni också på UNHCR, flyktingar, det är inte en kort period som man är flykting. Jag tror snittet är väl 15-16 år och sådär, inte det? 17 till och med? Ja. Tänk er det, lägren blir permanenta. I Darfur blev det nästan förorter till städerna. Det är miljontals människor och de skapade då en ring runt städerna. Och sen permanentades det nästan. Och sen var det mycket stridigheter inne i läger också som är jättejobbigt. Jag var en gång i farozonen för att de ville behålla mig i en zon där. Medan en annan grupp ville att jag skulle komma och de höll mig tillbaka. Så jag fick plocka fram FN-stadgan i fickan och mänskliga rättighetsdeklarationen. Ni måste följa reglerna. Nej, men det är som sagt, den mänskliga dimensionen finns där. Det ska vi alla tänka på, tycker jag. Det finns mycket av geopolitik och man ska flytta schackpjäserna på det geopolitiska schackbrädet. När det återigen alltid handlar om människan till slut. Tack Jan. Jag minns när jag kom till Sverige 2015 och då var jag på gränsen till 16 år. Och nu har det gått 9 år från den dagen. Och jag minns hur det var på vägen. Jag minns hur barnen hade det. Jag minns hur mammorna hade det. Och jag minns att det var i gränsen till Serbien som jag först träffade UNICEF och UNHCR och andra journalister som hjälpte oss och gav oss kläder, skor och mat. Och hela vägen dit hade vi inte trott att det fanns så folk som brydde sig. För oss var det väldigt vanligt att vi led, att det var varmt och på nätterna var det kallt. Och det var saltvatten och man var ensam och allt det där. Men när vi först kom till Serbien och då mötte UNHCR och journalisterna som ställde frågor som gav oss tält och så.
så började kännas mindre ensam och man började känna sig tryggare, och för första gången i flera veckor så kunde man verkligen gå in i tältet, ta av sig skorna och sova lite. Och när jag hörde om dig och dina erfarenheter med flyktingar och allting du sett, så ja, jag vet inte, jag tog en stund och tänkte på alla människor som gör gott för andra människor. Och det är jag väldigt tacksam för. Och att jag idag sitter här och pratar med dig, det är en riktig ära för mig. Och med det sagt så tänker jag fortsätta frågorna. Nej, men jag tycker det är rörande. Och här sitter jag bredvid en ung man som lämnade Afghanistan. Och ni kommer ihåg den debatten vi hade och fortfarande har delvis om afghanska ungdomar. Jag träffade dem, många av dem, även de kvinnliga som kom. Fatemi Kavari särskilt. Och jag förstod ju precis deras öden. Ni kan ju bara tänka geografiskt att fly över alla dessa gränser och hur hårt livet då är för en. Och de här samvetslösa människosmugglarna också, som är nog det mest brutala grupp brottslingar jag känner till. Fullständigt samvetslösa lämnar de människor i bilar eller annat, eller i båtar. Och det som jag tycker nu, och det har plågat oss länge, och jag vet inte, jag hoppas att det blir en förbättring nu i EU, men jag är inte riktigt säker på det, men det är ju det här trafiken ifrån Afrika, framförallt på grund av fortfarande fattigdom och elände och krig och konflikt, men också klimatförändringar, vi kommer ju till det sen, antar jag. Och hur de då ger sig genom ökenområden norröver och kommer till länder där de blir fruktansvärt behandlade. Libyen är notoriskt alltså. Och villkoren för dem som sitter och väntar där är oerhört svåra. De har att välja nästan mellan att försöka komma tillbaka, många ångrar sig, eller ta chansen att åka över Medelhavet. Och för oss är det ju en stor tung börda, tycker jag, för vårt kollektiva samvete att så många människor har drunknat i Medelhavet. Och att till och med de som försöker rädda människor bestraffas, får betala böter och ibland hamnar i fängelse för att de har hjälpt till. Och det tycker jag är en stor börda för Europa och Europas samvete. Vi ska ju stå för inte bara demokrati, men vi ska stå också för humanitet. Nu har det kommit ett nytt regelsystem som har sina brister, men ändå en förbättring, tror jag. Så att bara tänk på den resan från dessa ställen. Och sen tänk in i att man lämnar inte så där jättegärna. Alla vill vara nära sina hem. Alla vill vara nära sina vänner och familj. Det är en nödsituation. Och det ska vi bära i sinnet och sätta oss in i, tycker jag. Och det finns en risk nu i världen. Det ser vi i USA och Europa, att man tittar inåt. Man tittar inåt. Det är våra egna som ska framförallt främja. Så det är självklart demokratins essens att man har första hand plikt till sina egna medborgare. Men om vi tappar den här känslan som Sverige ändå har stått för genom åren, att vi ska ha en medkänsla med andra och aktivt verka för förbättrade villkor. Gör vi det, tror jag vi sänder ett budskap till våra barn också om att hjälpa andra. Om vi inte får den här tendensen att vi mår bra och att vi gör rätt i att hjälpa andra, då tappar vi någonting som jag har fått med mig från mina föräldrar. När Sverige förändrades från ett samhälle som hade oerhört stor klyfta mellan fattiga och rika och de som hade utbildning och inte utbildning. Så att det är därför flyktingfrågan är så viktig. Det är en slags mätare på vår medkänsla, tycker jag. När vi ändå är på ämnet så
tänkte jag fråga. Du har ju haft en viktig, du har ju varit en viktig aktör i när det gäller Agenda 2030. Så hur ser du på kopplingen mellan klimatförändringarna och alla de här människorna som tvingas på flykt? Mm. Jo, jag har hållit på med det här med hållbar utveckling väldigt länge. Jag faktiskt var med också på den tiden. Det hette Millennium Development Goal, alltså MDGs. Är det några som kommer ihåg det? Applåden var inte för mig nu, tyvärr. Men sen var jag med och förhandlade de här nya 17 målen, SDGs. Jag borde ha haft den där nålen på mig, men jag har Göteborgs förtjänstnål på mig istället idag. Men jag är väldigt stolt över den förhandlingen. Det var 3,5 års förhandling i New York. Och de här 17 målen hänger ihop. Jag har särskilt följt vattenfrågan och kommit fram till att vatten, löser man vattenproblemen, rent vatten, sanitet, hygien och så vidare, då får man också enormt fina effekter på några andra mål. Hälsa, naturligtvis. Hälsa, kvinnors jämställdhet, utbildning som flickorna då får gå om, inte, om det finns toaletter på skolorna till exempel. Och det är 4-5 och ytterst fattigdom naturligtvis. Så de här målen de hänger ihop. Och samma gäller ju migration som är ett delmål på mål nummer 10 tror jag det var, 10-7. Och migrationen är ju ofta nu i dagens värld en effekt, inte bara för att folk vill ha bättre chans att tjäna sitt levebröd, utan också på grund av de starka förändringarna i klimatet. Och det är ju slående. Jag har ju vänner som kommer hem från det här området, Sahel som det heter, Mali och de länderna i Sahelområdet, Niger och några till. Det är 45, ibland 50 grader varmt alltså. Och ingen nederbörd på åratal. Ja, det blir ju sådana effekter. Och sen har jag varit med om förändringar i länder som Pakistan. För ett antal år sedan så var det en jättelik översvämning i Pakistan. Det var lika stor yta som Sveriges yta som var översvämmad, kan ni tänka er? Det är fullständigt otroligt, inte riktigt men nästan lika stor. Och då fick jag ett telegram, jag var då ansvarig för humanitära arbetet. Fick jag ett telegram från den som ledde det humanitära arbetet i Pakistan. Så skrev han så här: vatten, vatten, vatten. Water, water, water. Brunt vatten, men inte en droppe att dricka. Så han omgavs av vatten, vatten överallt. Och naturligtvis hade all den här vattnet från översvämningen förstört färskvattnet i brunnarna. Så där kom det lastbilar med plastflaskor till ett översvämmat område. Ja, jag bara pekar på att det är enorma förändringar som ser. Och vi ska inte tala om havsnivåhöjningen. Jag var i Mekongdeltat i Vietnam och såg praktiskt hur vattnet hade höjts på 15 år och sådär vid kusten. Och det hade inneburit att vattnet gick in i Mekongdeltat som är ett sötvattensområde. Och vad hände då? Jo, fisken som finns där och som livnär tusentals fiskare och bönder dör. Och vad händer mer? För jorden är porös runt Mekongdeltat. Saltvattnet går in i jorden och det innebär då att risfälten var bruna. Allting hänger ihop alltså. Och där kan ni tänka er de låga områdena kring Myanmar, Bangladesh, Thailand. När det höjs, det kan ju bli miljontals människor som kommer på flykt. Och då har överlevnadsskäl. Men ni ska veta, de betraktas ännu inte som flyktingar. Miljöflyktingar är inte flyktingar. De kallas fortfarande migranter, tror jag. Är det så? Och det försökte jag ändra på när jag var i FN nu. Att vi skulle ha en bredare definition på flyktingar. Men det är inte lätt. Fortfarande är det egentligen bara de som förföljs av politiska skäl och etiska eller diskrimineringsskäl.
Det är faktiskt så att det står inte ens att de ska ha flyktingstatus när de kommer från krig. Men vi har tagit det för givet att det ska vara så. Och det betyder sig inte av något längre. Men klimatförändring är inte anledning nog till att få flyktingstatus enligt 1951 års flyktingkonvention. Tack. Om vi går tillbaka till frågan om Sudan. De säger att det pågår just nu världens största flyktingkris där. Och du har ju varit där. Och vad tror du världens internationella aktörer kan göra för att minska lidandet? Alltså jag är numera, behöver jag inte vara så diplomatisk längre. Det är ganska skönt. Så att jag har ingen funktion längre, varken i FN eller UD. Så att jag är ganska upprörd över passiviteten i Sudanfrågan. Det är nog den värsta och största humanitära katastrofen. Även om Gaza börjar likna det nu. Kanske också Libanon läggs till listan. Men det som gör mig så... Ja, tack för det. Det som gör mig så upprörd är att säkerhetsrådet, FN:s säkerhetsråd, borde kunna agera mycket hårdare i Sudanfrågan. För det första så är det ju en internationell effekt av det, den situationen. Därför att flyktingarna går till Chad och Egypten och så vidare. Så det är en internationell angelägenhet. Påverkar vad som kallas internationell fred och säkerhet. Hör ni mig fortfarande? Ja. Bättre. Det är lite svagare känner jag. Hallå, där. Så ja, nu. Herregud vad ni har fått lida. Ja. Jo, säkerhetsrådet borde ju verkligen kunna agera. Därför att USA, Ryssland, Kina, som är de viktigaste när det gäller lägga vetot. De har väl inga nationella intressen i Sudan. Det anser de att de har i Gaza-frågan och Ukraina-frågan, och det kan jag förstå att där bryts USA och Ryssland till exempel. Men Sudan, med en befolkning som lider så fruktansvärt, då skulle ju FN kunna göra en stor aktion med fredsbevarande trupp kanske, eller observatörer, och sen en massiv satsning på humanitär hjälp. De har gjort sådana här små uttalanden med ord, som Shakespeare kallar det. Words. Men ingen handling. Så att vi behöver en internationell väckarklocka för situationen i Sudan. Det är 20 miljoner människor som är i nöd. Och på flykt, eller både in i landet och ute i landet. Så att... Och jag var ju där och medlade 2008-2009. Jag vill inte säga att jag lyckades. Det var nog min svåraste förhandling. Och jag var verkligen... Det var så sorgligt att se hur först militären manipulerade. De har stoppat en civil regering som höll på att komma till makten i Sudan. Och sen så omvärlden som inte orkar tydligen se en ny konflikt. Gaza med rätta tar ju upp väldigt mycket uppmärksamhet. Men, och dessutom har ju flyktingarbetet och UNRWA, alltså FN-organisationen, har ju de enorma svårigheter. Vet ni om att FN har förlorat 220 personer, dödats alltså, i sin personal, UNRWA, av israeliskt flyg och bombningar och annat. Men det är en annan sak. Men som sagt, Sudan är en internationellt glömd konflikt som borde komma upp till ytan. Du är säkert bekant med de populistiska lösningar kring migration. Och då är min fråga, hur tror du man kan övervinna dem? Holistiskt, sorry. De populistiska lösningar. Ja, nu kommer vi in på känsliga ämnen här. Ja. Nej, men jag var ju som sagt vice generalsekreterare 2016, och då kallade vi in en konferens som fastslog väldigt tydligt att migration
kunde vara och borde vara och var en, är en positiv kraft. En utmaning för de rika länderna i stort sett. Men till slut någonting som är positivt. Jag själv är starkt präglad av det. Jag uppväxte i den här stan, bodde i Koltorp. Pappa jobbade på SKF och mamma också förut. Och början av 50-talet, då hade pappa och mamma lämnat det här. Men då berättade de att facket och ledningen på SKF hade bett att vi killar som vi var i Koltorp skulle gå ner till baracker som var uppbyggda för att ta emot italienska, grekiska, ja, huvudsakligen de tror jag, gästarbetare som kom till SKF. Och pappa kom och sa det, du måste spela fotboll med de här killarna. De måste känna sig välkomna. Och det, ett bärande skäl var naturligtvis att SKF hade ju en högkonjunktur då. Så att det var ju jobb i Göteborg också. Men det var ett helt naturligt välkomnande av de här killarna och tjejerna. Det var jag växte upp med. Och jag har haft den här känslan hela tiden. Sen är det klart att som jag har blivit utvecklad så har det blivit en enormt flöde och vissa länder tar emot fler än andra. Jag var i Libanon en tid. De har väl ungefär 5-6 miljoner människor tror jag. De hade när jag var där första gången 200 000 flyktingar. Och när jag var där andra gången ett år senare var det 1 miljon flyktingar. Och när jag såg då debatten om antalet flyktingar och asylansökningar i Europa så kände jag viss matthet kan jag säga. Men det är ingen tvekan om att det ändå är en påfrestning på ett samhälle. Men det som är sorgligt tycker jag, nu kommer jag in på känsligt territorium här. Det är när man använder flyktingarna som ett slagträ i den politiska debatten. Det är så tydligt. Jag var i Amerika när Trump satt igång och då pekade han ju ut migranterna som en faktor som var det som han skulle ta itu med först. Och nu till exempel vet ni att han har sagt att han ska kasta ut 1 miljon migranter om han kommer till makten. 1 miljon. Det är rätt mycket folk på en gång. Ni kan tänka er de mänskliga och politiska och sociala och ekonomiska konsekvenserna. Så att jag tycker att man ska ha en nykter syn på det här. Alltså att ja, det är en utmaning, det är ett samhällsproblem. Det är en fråga vi ska försöka klara. Och inte använda bara för att slå den andra politiska motståndaren med det här slagträet i huvudet. Och det är en svår uppgift. För vi har ett klimat nu tycker jag i den politiska debatten som är väldigt skarpt och polariserat. Man vill gärna missförstå. Och hat och hot och hån finns i massor. På sociala medier tycker jag det har blivit en klar radikalisering av språk. Jag är själv på Twitter, X som heter nu. Och märker om jag säger någonting, skriver någonting om migration framförallt. Men också klimat. Jag skulle aldrig våga skriva om vargar till exempel. Det rimmar på argar. Arg. Ja, hur som helst så blir det ju en sån här oerhört hatisk reaktion. Så att vi måste liksom lugna samhällsklimatet. Om jag får nu bli av mina paradidéer här så är det också en annan sak som har försvunnit genom den här polariseringen. Det är nämligen vikten av samtalet, dialogen och kompromisserna. Hela mitt liv har egentligen varit förhandling. Humanitärt arbete mycket, men förhandling har ju varit mitt huvudjobb. Och jag kan tala om för er i dagens konflikter. Är det ett minimalt intresse utav fredlig lösning
och förhandling. Jag själv är nu till åren, så jag kan inte sakna att de inte ringer mig och ber mig medla i Mellanöstern eller i Afrika, för det förstår jag ju. Men jag talar med mina yngre kollegor i FN eller också i Sverige. Det finns ingen efterfrågan, utan nästan alla krig idag som pågår, de pågår i ambitionen att man ska vinna kriget. Mellanöstern till exempel, det är ju Hamas, Israel, det har man ju totalt målet att förinta eller att vinna helt och hållet. Så att det här gamla som jag har levt med, att hitta en lösning och stoppa kriget mellan Iran och Irak och olika konflikter som vi har varit inblandade i, den kulturen har försvagat. Så att allt det där hänger ihop. Alltså jag tycker det vore väldigt fint om vi kunde liksom kanske hämta kraft ifrån det som våra föräldrar och mor- och farföräldrar gjorde på 30, 40, 50-talet. Där de då byggde upp ett föreningsliv, civilsamhälle, studieförbund, folkhögskola. Min pappa gick på Brunnsvik folkhögskola. Vid min säng, kanske inte ska avslöja, men vid min sängbordet ligger sångboken från Brunnsvik 1942. Pappa gav den till mig. En av dem som hade skrivit in sin namnteckning där var Arne Geijer, en stor LO-ledare. Men han var helt förändrad efter att ha varit på folkhögskola. Han hade 6 års skola, mamma hade 4 års skola, varannan dag i Norra Halland. Och de var ju lyriska över vad de hade lärt sig. Pappa sjöng de här sångerna ibland, full av stolthet. Och sen tog han Hermodskurser, läste. Jag kom in på Hvitfeldtska läroverket här, det var fint. Så jag fick hjälp av min pappa att läsa engelska. Satt där vid köksbordet med honom. Och så gick mamma på olika kurser. Hon var lite frikyrk, lite fromt statskyrklig. Så hon gick på några kyrkogrupper och sådär. Och sen satt jag på lördagskvällarna och räknade kvitton från Konsum. Det var vad vi gjorde. Och det var faktiskt folkrörelse Sverige. Alltså den här rörelsen av att ge bättre villkor. Och att man ska göra det tillsammans. Det var ju till och med ett fint relation mellan näringsliv och fack. Saltsjöbadsandan 1936. Där man bestämde att det var bra att arbetarna hade bra villkor. För det var bra för industrin också. Hallå? Någon som saboterar här? Ja. Min fru säger att jag har ett predikande drag. Men hon är inte här nu, så jag slutar här. Men jag bara säger att den andan av samarbete och samtal och lugn liksom skulle vi behöva ha. Det är för mycket hysteriska steg som tas och folk isolerar sig genom att säga dumma saker. Jag är fullständigt besatt av att man ska välja rätt ord. Om ni läser min bok Ord och handling, så håller jag, det finns ett helt kapitel som heter hur man lyckas eller misslyckas i förhandling. Och det viktigaste där är att välja rätt ord. Ni vet ju själva när ni använder fel ord, hur ni stänger dörren. Och när det rätta ordet öppnar en dörr, va? Och vi ska lära oss detta. Jag gör inte, det är inte bara reklam för min bok nu, men faktum är att jag vill se en förändring. Därför jag tycker att vårt samhälle de senaste 5-10 åren har gått i en splittrande riktning. En polariserande riktning. Och det är inte bra för oss. Det är inte bra för våra barn heller. Tack. Vi har tid nu. Jag känner många som pratar gott om Olof Palme, som längtar efter hans politik och tid. Och då undrar jag, har du haft direkta möten med honom? Har du någonting att säga om honom? Och... Du har inte läst min bok? Du har inte läst min bok? Jag jobbar med honom i 6 år.
6 år, hallå. Jag var vanlig diplomat på UD. Och han hade sett mig när jag jobbade i USA. Och han hade varit oerhört kritisk, som några av er kanske vet, mot USAs Vietnamkrig. Och han var hårdaste kritiker i hela västvärlden, var mot det här kriget. Och jag var diplomat i USA då. Och jag lyckades övertyga min chef i USA att inte råda regeringen att backa i Vietnamfrågan. För jag sa att tar man den här ställningen så ska man stå för den. Om vi backar nu därför att Nixon blev arg eller Kissinger blev arg, ja då kommer det noteras av Brezhnev i Ryssland och kineser och andra. Om du backar på principer. Och det tyckte min chef var bra. Han var inte så Vietnamkritisk som jag, men han tyckte det var rätt principiellt. Så vi rådde regeringen att stå fast i sin kritik. Och då hade Palme sett det där. Vad fasen, diplomater som tycker att jag ska stå på mig i Vietnamfrågan. Det har jag inte sett. Så alltså, vem har skrivit den här rapporten? Ja, det är nog den här unge Jan Eliasson. Ja, honom vill jag träffa. Så när jag kom hem så satt jag med honom och då visade sig att han var ju jätteduktig på amerikansk politik. Och det var jag också. Så vi satt och bollade vem som var senator i Kansas 1948 och sådär. Han var en sån här kalenderbitare. Han kunde allt om det här amerikansk politik, men allt om sport också. Han var en jäkel. Han var en gammal sportjournalist, Olof Palme. Så han kunde allt i både alla sporter, fotboll, bandy, allt för då. Och så uppstod det en god relation mellan oss. Han var ju ganska imponerad av min bakgrund. Jag var ganska snyggt klädd och typ diplomat i UD och sådär. Så han trodde att jag hade en helt annan bakgrund när han fick klart det själv. Att han själv kommer från högborgerlig Östermalmsmiljö, så blev han lite avundsjuk på mig. Och ville få in mig i politiken. Och det ville inte jag, för jag ville fortsätta med diplomati. Så jag hjälpte honom att medla i kriget i Iran och Irak. Och det var jätteviktigt och intressant. Vi la fram en fredsplan som, hade de följt den så hade vi haft, hade vi inte förlorat 700 000 människor. Båda sidor trodde på militär seger. Men 7 år senare, så när vi hade lämnat alltså, så blev det stort sett vår plan som accepterades. Man blir ju förtvivlad, eller hur? Men han var en färgstark person. Hade ett jäkla temperament. Men full av passion. Han hade vad jag kallar passion och medkänsla i kombination. Det blir bättre på engelska förresten. Passion and compassion. Utan passion händer inget i livet på något plan. Men utan medkänsla händer fel saker. Det var Olof Palme i två ord. Jag sörjer honom fortfarande, för det var en sån chock. Det är en sån chock. Det finns ett kapitel i boken där jag beskriver vad som hände den natten och hur Sverige reagerade då 1986. Natten efter den 28 februari. Det var en mörkets dag, 1 mars. Men vi behöver lite mer av passion i, tycker jag. Alltså medkänsla och passion i kombination. Vi får inte bli likgiltiga. Och vi får inte bli bedövade. Jag menar, man ser siffror på människor som har dött, men om man inte översätter de här siffrorna till enskilda öden, då tappar man medkänslan. Och då blir man avtrubbad. När man läser antalet döda varje dag nu från Libanon eller från Gaza, så blir man avtrubbad. Och jag kanske borde nu säga en sak som är väldigt känslig, men som hör till det här ämnet. Idag är det Estoniadagen. Idag för 30 år sedan dog 852 människor. Varav 500, mer än 500 svenskar.
ni vet hur enormt djupt detta har gått i Sverige. Alla familjer, jag själv känner 3-4 stycken vänner som dog. Jag går igen med Kent Härstedt som överlevde. Han skrev en bok om det förresten. Men det var 500 som dog. Och det är för oss en nationell trauma. En nationell katastrof. Men 500 dog för 3 dagar sedan i Libanon. Där det börjar nu. För att inte tala om Gaza. Och då får man lite grann känsla. Vi som är vana vid fred och att vi ska leva i lugn är med om en sån katastrof, och den drabbar oss så att vi idag, kungen har talat vid monumentet där idag och familjer har hållit här igång och haveriutredning efter haveriutredning har gjorts. Men många av konflikterna idag, de är nästan bortglömda. Vi kan inte relativisera mänsklig värdighet. Det har jag aldrig sagt förut. Det är ett bra uttryck. Tack, Jan. Och det du sa fick mig att tänka på någonting. På hur människor blir sedda som siffror och statistik. Och då undrar jag, vad tror du, hur kan man göra så att politikerna kan börja se människor som människor, inte bara siffror? Man ska inte dra alla över en kam. Jag tror många människor har en vilja att göra väl och göra gott. Men vi blir lite berörda av vår egen verksamhet. Vi lever väldigt mycket, vi människor. Och det gäller även FN och svenska myndigheter. Vi lever i silon alltså. Och vi måste få någon slags helhetssyn mer. Ta in vad andra tycker och gör. Och jag tror inte man kan lösa problem heller bara i silon. Jag tror man ska lära sig från andra. FN har fått mycket kritik nu. Inte bara på grund av vetorätten i säkerhetsrådet, men också på grund av att man tycker att UNHCR arbetar för sig och UNICEF för sig och UNDP för sig. Jag försökte få alla att samlas kring problemet. Om nu vatten är problem, det här är ju ungefär 780 miljoner människor som inte har det här. Det här vattnet kan jag gå och ta på toaletten här och dricka. Det är en lyx, det är en dröm för 780 miljoner människor. Ja, men det här löses ju inte bara av UNHCR eller UNICEF, utan det är alla gemensamt. Inte bara i FN-systemet, utan i de här regeringarna, i civilsamhället, i näringslivet, i forskningen, i alla. Man ska ta in alla aktörer som kan påverka problemet. Tänk på det när ni har ett problem. Framförallt när ni jobbar, men man kanske också tar det på det personliga planet. Man har ett problem, så sätter man problemet i centrum. Ett glas vatten, vi ska se till att det, människor får detta. Och sen så fråga två är, vem kan göra någonting åt det? Och så samlar man de som kan göra någonting åt det. Och sen slutar man med att man får en arbetsfördelning. Och sen har man en möjlighet att återrapportera till varandra. Den modellen hade jag när jag jobbade i FN. Det har blivit framsteg, men lång väg att gå. Och det viktigaste är att vi fick ett dokument av ordförande i generalförsamlingen 2005 och 2006. Snart ska vi sluta, jag lovar. 2 minuter kvar. Jo, då var ordförande i generalförsamlingen och då kom vi fram ett jättedokument. Och den som var generalsekreterare var en underbar person. Ni känner igen namnet, Kofi Annan. Vi jobbade tillsammans, han och jag. Och så kom jag med dokumentet som vi hade förhandlat fram. Och då sa Kofi Annan, 170 paragrafer, du är inte klok. Vi måste ha en portalmening som talar om vad det går ut på i FN och världen. Jaha du, tack ska du ha, sa jag. Och jag satte igång ett team och vi kom fram med en mening som låter så här. Det blir ingen fred utan utveckling.
Det blir heller ingen utveckling utan fred. Men det blir varken fred eller utveckling utan respekt för mänskliga rättigheter. Det är tre ben man står på. There is no peace without development. There is no development without peace. And no development and no peace without respect of human rights. Och det som är tre ben man står på, tar man bort ett ben, då faller det. Tack! Då kan vi sluta där. Tack så jättemycket. Jag tror det var allt för oss. Tack så jättemycket.